Ja du Sandra, jag är i Kungsbacka på en riktig turgata. För här har vi nämligen delat ut vinsterfrukt. Kommer komma in? Är det här? Nej men gud. Är det Karl? Ja det är det. Den här checken är ju också din. 140 000 blev det då. Är det Ann-Charlotte och Karl? Här får du Kalle. Ska ni hälsa på Ann? Är hon här bakom tror du? Erika ser mest chockad ut, så det måste vara du. Vilken chock det här var. Hur kommer det sig att ni är så chockade den här gången? Ni har varit med tidigare. Ja, just därför. Blir det lite déjà vu här över er två nu? Ni har varit med om det här förut? Ja. Vunnit tidigare? Ja. Sån lyckans gata det här. Ni har ju faktiskt vunnit något som heter Vingvinsten. 15 000 kronor. Nej, men gud. 15 000 kronor. Och Jesper, 15. Oh, och 30 000. No. 15. Och 30 000. Och du får inte gå lottlös. Nej. Du får 15 000 kronor att resa för. Tack. Ha det fint nu. Ha en underbar sommar. Tack så hemskt mycket. Detsamma. Ha det. Ja, som du märker så finns det verkligen en anledning att fortsätta och prenumerera på din lott. Fast du tidigare har vunnit. Och glöm inte bort att vi fortfarande lottar ut en lyxkryssning till ett värde av 30 000 kronor per dag. Gå in på hemsidan och rätta din lott, för det kan vara du som har vunnit. Hej då!